man vill jobba med berättelse, hur kan man göra det? Och det är det vi ska prata om idag. Så kommer jag ge lite tips och tricks hur man kan göra det här. Och jag gillar att jobba med det här av några anledningar. Jag gillar för att då kan man liksom garantera någons upplevelse på ett annat sätt. Man kan planera den dramaturgiska kurvan på ett sätt som jag gillar. Och sen om man vill göra en adaption av böcker och film. Ofta när man gör det, men här har min lilla adaption så här. Nej, men då tänker man ju så här, åh, Harry Potter, vi är ett fett slott i Polen och vi har en skola och sådär. Men då har man ju tagit settingen, inte själva liksom storyn från Harry Potter. Det är inte så här, du är Harry, du är Hermione, du är den här, du är det här. Liksom, utan man tar settingen och det är också väldigt, men man kan ju ta storyn istället, hur gör man det? Som med en stilla middag med familjen, en nice evening på engelska. Så är det folk som bara, ah, men ni tar settingen från ett Stockholm och kör liksom det här av 80-tals grej. Jag bara, nej nej, vi tar historien och lägger den i nutid och kör. Och det är olika grejer. Och jag tänker att när man ser någon bokfilm så kan man ju fundera, vill jag sno settingen eller vill jag sno historien? Och jag tror också, ja men typ det är därför jag har Narnia som exempel här, att om man... Ja, om man gör ett Narnia-spel då ser man ju man är i den här fantastiska världen, det är de här varelserna och det är jätteroligt. Men vad handlar berättelsen i Narnia om? Det kanske handlar om barn som flyr undan krig egentligen och vill göra de här hjältesagorna. Så det kan ju bli en helt annat live. Så det får man ju fundera, vad man tycker är kul. Så. Och då kommer nästa fråga som är ett brev till posten. Om vi vill göra ett live som har en berättelse som är liksom en början, någon sorts... liksom vändpunkt, något som händer och ett slut. Och det här definierades som någon gammal grek, jag inte kommer ihåg namnet på, men det här är något så här antik, så här ska man berätta. Hur gör man då? Hur kan man styra liksom det här? Och det mest klassiska live-styrmedlet som har kommit upp, 2002 gjordes live at Hamlet första gången och då kom man på det, och det är akter. Och då har man ju liksom, det de gjorde, ja men första akten som var en kväll, det är dekadens. Var dekadenta alla rollerna? Alla bara, jepp, vi dekadenta. Det är en ganska tydlig instruktion. Man lyfter upp det som var dekadent i sin roll. Akt 2, intrigera. Intrigera med folk. Okej, akt 3, dö. Ni ska dö. Okej. Så det är ganska tydlig. Och de hade också, som jag också kan jobba med, olika regler per akt. Alltså, ja, men om du sköt någon första akten så missade jag och garvade. Sköt jag någon sista akten så dog den. Liksom. Så då ändrar man dem. Och man kan ha olika events för att markera de här akttemarna. Nu kommer inte jag ihåg vad de gjorde, men i en dekadensakt kanske man har en liten burlesk show. Och i en dödsakt så har man någon som läser dikter som är dåliga. Eller liksom dödsdikter, vad vet jag. Och det de hade också är en kårgrupp som var liksom spelade Hamlet och gjorde monologer. Och det var deras event i det hela. Så då blir det liksom... Spelarna får, när man ska planera sin historia, får man de här akterna, det här ska det vara, och så får man lite input, lite liksom events. Så bara, okej. Okay. Så kan man göra, och den här har sedan använts av massa olika live. Just a Little Lovin', de använder det också. Då hade de vänskap, paranoia, död istället. Och då hade de även tidshopp mellan de här akterna, vilket är också tacksamt. Okej, vi har spelat vänskap nu, nu har det gått ett år. Okej. Okay. Nu är vi paranoida liksom. Och då var det off-perioder mellan som man fick synka vad som har hänt. Och lite events. Sen när vi har planerat Fairweather Manor som jag har varit med och gjort. Ja, då jag bara ja. Hur ska jag få lite mer brett till det här? Låt oss dra in mina akter som jag har. För det här. Och då är det ju det 1917. Det är så här dåligt att vara England. Så då gjorde vi väl egentligen ja, men fredag, sorg. Och vad kan man hitta på i det här settingen vi har? Ja, men lite minnesgudstjänst i kyrkan är bra. Lite telegram. Eller lite så här, vad var det att tsaren har avgått och det är så här. Och sen blir det bröllop. Och det här är ju sådana event som påverkar alla på något vis. Och här, eftersom det här är ett, ja, det är ett av Showbacks live, så är det alltid opt-in på dem. Så här försökte jag lite så här, det här kan ni spela på lite om ni vill, liksom. Och jag tycker ju det blir bättre om man säger, det här är vad vi gör. Vi ensemblen här gör det. Men det är också ett designval. Så. Och så ja, här har vi det aktpaketet. Och lite slutsats. Transparent is king, tycker jag. Alltså, vill jag att ni ska vara dekadenta, då säger jag åt er att vara dekadenta. Det är liksom lättast så.
Om jag ska försöka lura er så blir det svårare. Sen skulle jag säga event som påverkar alla är bra event. Och då tänker jag att vi kan utvärdera mitt arbete här. Nej men till exempel brudens far är död. Det är ju den här idén om trickle down event. Om bruden blir ledsen så blir du som spelar brudens avlägsna kusin kanske lite ledsen också. Men i själva verket, om man är på ett live, ja, det är synd att din pappa dog, men jag lajvar här. Alltså man kanske inte riktigt, för den här fadern har man inte haft någon relation till och kanske inte bryr sig om egentligen. Men den här skulle jag säga är bättre. För här får plötsligt, ni har haft en jättetajt relation, ni har spelat och ni har spelat. Och plötsligt får du ett brev och du ett brev. Ah, det blir liksom mer direkt. Och den här är också en klassiker, så här, livet tar slut ikväll. Ni åker tillbaka till fronten imorgon, spela ut era plottar nu. Så att där tänker jag att man kan fundera över sådana här event man lägger in. Så att de verkligen, så att det inte påverkar en liten central grupp i livet. Och så tänker man att de andra blir liksom påverkade av det. Lite grann kanske, men man vill ju ha first hand plot, inte second hand plot. Så, jag tycker att det är bra, men de är också lite trubbiga. Liksom. Man får ju inte riktigt den här berättelsen, man kan få lite liksom, men ja. Och det är ett verktyg för spelarna att hålla på med, alltså, och bli ett litet alibi. När man känner så här ibland, ja, nu har dekadens fastnat lite, men det är trevligt. Man bara, är lite för dekadent nu? Villarna, körna här, vad är livet på väg, vad håller vi på med? Så vet man, är man i dekadensakten, då kan man liksom hela, ja, då kan man ösa på med dekadens. Och det är fine. Men om man vill liksom göra ännu mer specifik berättelse, kan man göra det och fortfarande ha lite deltagande liksom? Hur kan man göra det? Och då hoppar jag över till friformsrollspel. För de jobbar ju jättemycket med det. Hur gör man detta? Och vad är då friformsrollspel? Jo, det är ofta en förutbestämd historia. Det är 2-5 personer i ett rum. En spelledare som ofta sätter liksom sätter scenen. Jag vill se er två. Nu sitter ni längst fram. Ni kommer vara mina exempel hela föreläsningen. Nej, men jag vill se er två. Ni går i äppelträdgården och pratar om någonting. Ja, en vecka senare. Du har läst boken hon tyckte om. Och med, ja, så här. Då sätter man ju det väldigt tydligt som spelledare. Och då har man ju, när man är live-arrangör har man ju inte den liksom finliret mot sina deltagare. Men det här, jag skrev att det är flera rollspel använt här. Ett som jag skrev var det här. Jag rippar Jane Austen som jag tycker om. Historia rakt av. Och så gjorde jag precis lite faktiskt som när man gör ett filmmanus av boken. Jag bara, okej, jag måste få det här till scener. Så jag fick ner det till 20 scener liksom. Ni gör det här. Och så fick spelledaren sätta det. Sen jobbade jag med handouts och brev. Liksom att så här får ni lite information och sånt där. Men det är ju fortfarande samma idé. Och ja, informationsdesign är när man gör sånt här, speciellt, ja, Austin Böcker är lite att det finns, ja, man måste informationsdesigna när spår spelarna vilken information, för en bok innehåller så jämra mycket information. Vad är viktigt liksom? En annan teknik för att göra det här, om man vill berätta en historia som olika rollspel har ägnats åt, är ju vända blad-tekniken. Man får en hög med papper och så vänder man på bladet så här. Scen 1, du ska gå fram och säga att jag hatar dig. Ja, okej. Okay. Alltså, så är det förhoppningsvis lite mer underbyggt. Men den är ju en annan. Och då kan man ta bort spelledaren. Ytterligare en taktik som jag känner att den här kan nog komma i liveform någon gång. Det är att istället för att lägga scenerna i en hög och man vänder på blad så att man upp dem på väggen så här. Och så får man plocka en scen och bara okej. Okay. Nu spelar vi scenen då jag hatar dig. Ja. Och då kan man även spela en scen flera gånger. Man liksom, det är den här berättelsen vi berättar. Plocka de scener ni gillar. Liksom. Och en annan taktik är ju Happy Ends. Alla spelarna fick läsa den där. Och sen fick de välja vilka scener de ville spela. Så pratar man ihop sig och bara okej, okay, de här känns roliga. Och det här var Happy Ends. Och Tobias som skrev det här var lite trött på misärlivande, så han bara, ni får bara välja glada scener ur den här berättelsen. Och den är ganska sorglig, men man fick liksom hitta så här,
Vad kan vara positiva scener? Så det här är liksom lite friformstekniker vi kan sno och modda och använda som vi vill. Så då, hur man då gör, styr flera personer. Hur man kan mergea det här lite grann. Och här är i alla fall några exempel. Och jag tror det här kommer vi kunna fortsätta som community att utveckla. Men här är då A Nice Evening with the Family. Då det började när jag kom på den här idén. Så hade jag sett den här danska dogmafilmen Festen. Jag bara, amen, fan, vi kör en Hamlet. Vi har huvudfamiljen som liksom kommer göra de här eventsen. Precis som de gör i Hamlet. Men här är lite andra events. Men det är ändå liksom huvudfamiljen som säger saker. Och sen lägger vi på akter. Och här är ju inte akterna död. Men här är ju liksom första akten är ju så här, allt var bra, gud vad trevligt, mingel, mingel. Och så börjar det spicka lite mer och vara lite jobbigare. Sist var jag alltid hatat det. Så det är ju liksom livets akter. Men sen börjar jag fundera så här. Ja, men precis som han tänkte göra. Men då skriver jag till. Jag bara, okej. Ni spelar de här i den huvudfamiljen. Du är gäst 1, gäst 2, gäst 3, gäst 4. Och här någonstans börjar gäst 3. Bara, men för fan, det är inte så kul. Så jag bara, hur kan jag ge alla någon sorts dramatisk kurva? Hur kan man ge alla? Och det var då vi kom på att ja, men, de här gästerna kommer ju från andra pjäser. Alltså, och då hittade jag en massa andra som handlar om så här familjeborgerlig tragedi. Och bara, okej, ja men ni istället för gäst 1, 2 och gäst 3 är ni dockhemsgänget Nora, Torvald, Krogsta och sådär. Och ni är fröken Julie och här har vi liksom. Och då har det också varit lite jobb att hitta de här pjäserna så att man får pjäser som följer samma liksom nedåtgående spiral. Så att då jobbade vi på det. Och hitta också tajta pjäser, alltså det får inte vara en jämna Jane Austen-böcker då det är två roller och så är det typ 10 halvstora roller, utan ideal för en sån här pjäs är att det är typ 5 roller och alla har relationer mellan varandra. Ibsen är väldigt bra på att skriva så här, andra är inte så bra på att skriva så här. För det är ju inte skrivet för det liksom. Så då gjorde vi egentligen precis som med Happy Ends, alltså folk fick samlas och läsa sin pjäs. Och sen fick man liksom bestämma upp de här scenerna ut efter det här aktgrejen. Ja men okej, vi spelar Nora och Kristin Linde. Vi ska bli bästisar i akt 1. Och det finns en lång scen om det och massa repliker. Ja men de struntar vi. Utan vi bara, åh vad roligt, jaha vad har du gjort precis? Och liksom spela på overall temat att bli bästisar. Och sen i nästa akt kanske du backstabbar mig eller vad vi nu gör liksom. Och då vet vi alla var vi är på väg. Så det var det. Och ja, det viktiga vi kom på här också var att spelarna tolkade det här. Spelarna läste sin pjäs och bara, det här tycker jag är viktigt, det här vill jag få in. Så de gjorde det här. Och vi hade ju sen stora blädderbock och bara, okej, akt 1, de här grejerna, akt 2, försöker vi de här. Och det här hände ju sen parallellt med hela livet. Som är familjemiddag med att man sitter ner och äter och dricker. Och sen när man liksom, vi vet ju att vi ska bli bästisar, så när man så graviterar vi lite mot varandra och så, eller vad det nu råkar vara för något man vill få ut. Så det är så det livet var liksom uppbyggt. Och då fick alla vara del av någon sorts historia och så. Och så som någon sa, bara, det var väl live. Eller så var det typ 7 parallella friformscenarion med varandra som kuliss. Jag bara, jag vet inte. Så det är ett sätt att göra det på. Ett annat sätt är det som faktiskt några av er har säkert gjort idag. Joel Östlunds scenario som har körts här. Som jag tycker är också ganska smart uppbyggt. Han har ju 3 roller, A, B och C. Och så gör han en tejpruta åt dem. Och så blir det flera tejprutor åt de här rollerna. Och sen står ju Joel eller spelledaren och bara okej, nu ska vi spela scenen då A-rollen kommer hem och gör slut. Eller vad det må vara. Så alla A-roller, ja, nu gör vi slut här. Och då kan man ju ha oändligt många grupper. Och eftersom det här är lynchscenario som gärna ska vara lite så här mystiskt. Ja, så kan man ju liksom säga att alla A-roller tar ett steg åt vänster. Och sen plötsligt har man en ny A-roll i sin ruta. Så det här tycker jag också är ett ganska coolt sätt att styra många på. Liksom. Och nästa, det är mycket mina live här, men det är mig ni lyssnar på. Jag tänker någon annan får göra så här. Nej, men jag kopierade ju Joel rakt av för det gäller ju snosaken jag gjorde det här livet. Så jag bara roller A, B, C, D, E. Så jag la på 2. Så jag har parallella grupper. Men de här stod inte inom en tejpruta. De här var olika band på liksom en bar.
Så att man bara spelade samma roll, men så fick spelarna själva ligga på lite liksom. Och det funkade också ganska bra. Fem akter. Och här Joel körde ju liksom att det bara, han berättade vad som hände. Jag gav ut det här manuset. Det här är halva livet ni ser. Det här, jag bara, det här är vad som kommer hända på livet. Det här är allt vad som kommer hända. Nu vet ni lika mycket som jag. Och då kunde ju spelarna prata ihop sig. Och då är det ju liksom, men vad är det första som står här? Ja, akt 1, maj. Liksom allt är så här peppigt, nu kör vi. Och så i vilken, den kvällen då A och B möts. Sjunger han i Hanni och lämnar barnen tillsammans. Okej, A och D ska flytta ihop sig, de har den här sången, de ska sjunga och de ska lämna barnen tillsammans. Då vet man ju som A och D spelar lite vad man ska göra. Och varför det blev så här är för att jag insåg att nej men jag vill ju att man ska sjunga alla sånger för det är roligt. Och då måste det stämma i din historia när du sjunger The Winner Takes It All. Då måste ju någon ha lämnat dig för en annan och varit otrogen med dig mot dig för att det ska funka liksom. Så därför är den så här. Och sen kan man ju säga att ja, jag ska också säga att man sjöng inte. Eller man sjöng, men det var ingen karaoke utan det var singalong. Så man kunde sjunga lika fint som man tror att man gör i sitt huvud. Och då hade jag faktiskt en film som styr i hela alltet. ABBA Live är jätteskönt att köra. Det är så här lite workshops och sen när livet körs sätter man på filmen. Och så sitter man i 2 timmar och är nervös och hoppas de har det bra. Och då, när sången sen, då alla A stod över ett helt blackbox-golv och sjöng. Så det är det som händer här. Så det är också ett sätt att ha liksom, och det här kan jag också göra i oändligt många liksom. Någonstans. Sen kommer vi till Fortune and Felicity som vi gjorde förra året. Och då var vi så här, nu ska vi göra Åsyn. Och här kommer mina 2 idéer jag hade som inte funkade. Och när jag skrev den här, jag bara, de måste vi ta upp, de är ju bra. Eller ja, de funkade inte, men det är kanske bra att veta ibland. Ja, men min första idé, jag bara, ja, men det här är ju avslöjt. Nu har jag kommit på det här iberbra konceptet till en stilla middag. Vi kör det med Åsyns pjäser, det blir jättebra. Eller Åsyns böcker. Så jag bara, ja, jag sätter en spelargrupp och läser den här boken en kväll. Tillsammans, och sen ska de prata ihop sig. Alltså, en bok är jättetjock, det här var världens sämsta idé. Och sen är de också, böckerna är dåligt fördelade liksom. Vi har 4 huvudroller och sen är ni resten så här halvstora roller. Och det är inte så kul. Och ni är också, för det här är ju säkert en Åsyn bok ungefär. Ni är liksom för många för att kunna prata ihop er och få koll på varandra som grupp. Och spela det här. Så det här höll vi på att experimentera med. Jag bara, men det här, hur gör man det här då? Och sen gjorde vi ett speltest av Pride and Prejudice. Och vi bara, men om vi skriver aktmål. Så då hade vi verkligen, lite som ABBA Livet var sämre egentligen. Så här, ja, folk fick så här, ja men du spelar Mr. Collins. I akt 1 ska du göra de här grejerna, i akt 2 ska du göra de här, i akt 3 ska du göra de här. Och en akt var ungefär 1 timme lång för vi liksom speltestade. Alltså mina stackars spelare i det här speltestet, de var så stressade. De bara, okej, nu har jag gjort det här, nu har jag gjort det här. Det blev så här task-larping på ett väldigt dåligt sätt. Och vi bara, men det här, så här kan vi inte göra heller. Vi vill ju ha lite så här flow och skönt liksom. Så att det vi gjorde till sist, och nu kanske jag bryter min egen grej, var att ja, men, vi gjorde akter. För det gillar jag uppenbarligen. Så då hade vi ändå liksom, och vi försökte analysera vad handlar den här berättelsen om. Ja, men först är det lite romans, åh vad fint det blir. Sen kommer verkligheten och slår en i ansiktet. Och sen kommer någon sorts slutsats av det här. Okej. Och vi hade ofta för planering mellan akterna. Och sen hade vi, ja, vi hade lite olika events för de här. Men ja, det vi framförallt gjorde var att vi gav spelarna möjlighet att skapa sina egna historier istället. I mellantid. Så alla var med i en så kallad romansgrupp. Då man hade 2 relationer. Så att ni hade någon, ni hade något och du hade något och ni hade något och ni hade, ja, sådär. Så att man hade 2. Och det var också, fanns ju ett off-tänk där om du visar sig vara en jobbig spelare så kan jag spela lite mer med dig. Alltså, så som det blir liksom. Men det var så vi försökte göra. Och här tror jag egentligen vi
gick ifrån att försöka ha den här plotten, utan vi går ut det lite mer till spelarna och tänkte att ja, men de får börja i Austins historia. Och sen får de liksom, ja, men då pratar vi innan vår. Hur ska vi göra? Vad är vårt spel på väg? Okej, hur ska vi göra? Och så fanns det lite skrivet om de här relationerna som man hade något att börja med. Och sen som vanligt på live så kanske, ja, om jag tyckte det var lite besvärligt så blev plötsligt vår plott jättemycket större än vad den annars hade blivit. Men så blir det ju. Så att så löste vi det och försökte liksom analysera kärnan istället. Jag vet inte om det var, ja, jag tror det blev bra. De hade roligt. Men men det var ju kanske inte den här som jag hade tänkt från början. Vi har Lizzie Bennet som kör historien, men det funkade inte. Då får man spela ett frifångsspel. Vill man göra ett stort live, då måste man hitta en annan teknik. Och det var det vi försökte göra. Ja. Så hur berättar du en IR-rättelse? Ja, men här, nu har jag öst på er här lite metoder. Och då tänker jag så att ta de russin ni gillar, fundera hur ni tycker det funkar, vad funkar för er. Och jag gillar transparens. Alltså vill man att sina deltagare ska göra något, är det generellt sett lättast att säga det. Och sen, ja. Ja, men precis. Vad är det du vill berätta? Vad är det du vill säga med det här? Vad är det du får till? Alltså, och det sitter ihop hela alltet liksom. Och då kan man ju analysera om man utgår från ett verk eller en berättelse. Liksom vad man vill få till. Och sen, ja, ägandeskap ska jag också prata om. Nej, men det finns ju någon sorts här förutbestämd berättelse versus frihet. Alltså vi hade ju spelare på en stilla middag som inte alls ville sluta sin pjäs som den var skriven. För de hade känt att det gick åt ett annat håll. Och då så tycker jag att spelarens upplevelse är alltid högre än pjäsen. Alltså den skrevs av någon ofta gubbe för 100 år sedan. Never mind, vad är du av kött och blod tycker här nu liksom. Så, men då är det klart får man jobba med det. Men ja, frihet och sen för liksom ägandeskap. För det tror jag var det fel jag gjorde när jag skrev aktmål. Att det här ska du och du göra. De bara, Anna har skrivit det här, jaha. Utan, men om du har själv liksom pratat ihop det och bestämt att först ska du prata med Samuel och sen ska du gå hit. Och så ska, då är det ju lättare liksom att veta. Så, och sen ett citat från en professor är alltid bra att avsluta med. Han sa det att han insåg att även om vi hela tiden, ja, men vi gör Harry Potter live eller Downton Abbey live, men vi snor ju bara deras setting. Vi gör ju, alltså, för att förstå liksom berättelsen måste man ju läsa den och analysera den och fundera lite och hur man vill få fram deras grejer. Så det. Och ja, så generellt, jag tycker det är kul att livea när jag vet vad jag är på väg. Men det här är ju smakligt. Så ja, gud vad snabb jag var. Men frågor, kommentarer, tankar, för nu har vi faktiskt lite tid här som ni kan komma in. Ja. Jag är lite, eller vem var det, mig eller? Ja, det är du. Jag är lite nyfiken på om du har några tips för kampanjer. Vad vill du, för att få mer... Men så här, hur kan man driva liksom spel framåt i kampanjer? Alltså, du lägger ju mycket, exempel mycket med akter. Ja. Men liksom, har du några andra... Oj, ja. Har du jobbat något med kampanjer? Nej, jag är ganska dålig. Jag tänker ofta på ett arrangemang. Vad vill vi säga vid det här? Ja. Men man skulle säkert kunna, som det är samma människor, kan man väl liksom bygga upp det över... Alltså på något vis... Man vill ju gärna kontrastera glädje och sorg och sånt där. Alltså... Något jag gör när jag är friform är att, ja, men om du ska göra slut, om vi har, ni sitter där uppe och ni är ett par och ni ska göra spela scenen då du gör slut. Då får ni ju först spela scenen då ni blir ihop och bara, jag ska alltid älska dig, vi kommer alltid vara tillsammans. Jag bara, tack, nu gör du slut. För då är det mycket jobbigare och det kan man kanske laja med i större skala också. Alltså att man först gör livet och man skickar ut dem till krig och det är så här, hurray! Och så gör man livet och det börjar komma hem brev och så här, folk utan kroppsdelar och sånt där. Jag vet. Men man kan jobba med akter fast i längre lektion. Ja. Sen skulle jag säga att varje eget live behöver sin egen dramaturgi, ja. Eller en tanke. Ja, det verkar ju kristallklart. Har ni mer frågor eller tankar? Ja, men precis. Det är lite reflektioner. Vad tycker ni om det här? Det är alltså läskigt för att läsa. Vi börjar dina bak. Ja, arbetar du någonting själva med att deltagarna inte direkt förstår att det är akter? Utan du kör ett event,
från början till slut. Du har koll på akterna under tiden, men deltagarna får det lite mer presenterat typ som happ. Att de inte har det här färdiga manuset från början, men de blir ändå utsatta för det. För arrangörerna är med och bara pumpar. Ja, just det. Jag gillar ju transparens och sägas när... Men jag anar att man skulle kunna göra... Alltså, och det tänker jag att vi kan lära oss mycket med de här blackboxarna. Nej, men man skulle väl kunna göra så här första akten och så lägger man så här lite läskig musik. Och sen är någon akt det är så här glädjeakt och det bara så att man jobbar med ljus och ljud för att kommunicera det här. Så, och då blir det ju mer, spelarna är ju inte med och tar det spelet. Men hör man läskig musik kanske man spelar läskigare. Så, men jag gillar att berätta det. Jag funderar lite på en dramaturgisk kurva just. Mm. Och hur du adapterar den på liksom, hur får man de andra att göra den. Och kan det också vara både den komedikurvan och dystopi eller ja, åt andra hållet kurvan. Ja, hur man gör en dramaturgisk kurva. Kopplat till live. Kopplat till live, ja. Den som är vanliga skulle jag säga är den här dystopin. Liksom bra, sämre, sämst som både Stilla Min av Hamlet och en del andra kör. Jag tyckte det var lite uppfriskande med Fairweather när vi körde lite dåligt. Vi glömmer bort att det är dåligt igen. Men ofta är de ju inte, de jag har jobbat med är ofta inte mer komplicerade än så. Abba då jag hade 5 akter att laja med. Då var det först liksom, yay, det här är bra. Och sen var det så här, ah, det här är nog så bra. Tredje akten var så här, nu är vi trötta, det är bara konflikt, det är bara grinar. Eller du vet, vi bara slåss. Och fjärde akten så här, nu har vi varit på semester, nu är vi peppen igen. Och femte akten var så här, nej, det var nog inte så bra ändå. Nu slår vi upp det här bandet och skiter i det här. Liksom. Så då lyckades jag få till en liten sån här, men det är ungefär dem. Det vore kul, kanske ett komedi-live liksom, om man kan få gå bättre, ja, liksom. Så. Ja. Nu är det här ju design och det är på något sätt en statisk design som när spelet väl börjar så är det liksom bär eller brista. Har du några tankar kring hur du i runtime kan liksom påverka? Alltså det är ju en jättespännande fråga för och jag kan ju berätta på appen när jag körde första gången på prolog var min film lite för lång och det här visste jag om så jag liksom, jag, medan de liveade, Abba liveade, jag liveade. Snart kommer Petter eller Miriam eller någon komma och säga Anna, du måste sluta och den här filmen går och jag kan inte göra någonting. Så jag har nog egentligen inga bra tankar eller idéer. Alltså, men det, liksom, det... tycker du att du ska göra någonting? För det är ju också... Ja, just det. Alltså, det som jag alltid jobbar med är att jag har spelledare i de här grupperna som kan försöka hjälpa och stötta och så här, ha koll på spelarna och försöka så. Men det är ofta svårt, speciellt sådana här event, så det gäller ju egentligen de flesta live. Man kanske har så här, på fredagen kommer kungen och då gör vi en grej. Eller på ja, söndagen anfaller orcherna, den här klassiker liksom. Mm. Men så här, de är ju svåra, men det är klart, ja. Det var, gud, det var en... Sen är det ju för sig generellt på live, alltså om det inte blir som man tänkt sig. Men det var ja, ett college for visitor live där jag som rektor råkade få hela skolan emot mig och fick en liten revolution. Och jag bara, vi har val om 3 timmar. Vad fan ska jag göra för att bli av med den här revolutionen? Då är det ju mer sånt där. Men det är ju när man, ja, nej, jag har inget bra svar på din fråga. Jag yrar lite här. Men tänker sig, kanske vi kommer på något. Julia? Jag kan ju lite på de här friformscenarierna. När det är ganska tydliga scener och ganska tydliga instruktioner. Har du något liksom, tips om hur man tänker kring instruktionerna? Ska allting vara i början av scenen? Ska man säga, okej, det här är sättningen. Ni gör lite. Nu vill jag att du gör det här. Ni gör lite. Liksom hur? Ja, just det. När jag skrev Åstilscenariot så skrev jag väldigt tydligt spelen. Det här är syftet med scenen. Du ska få de här två spelarna att få lite kemi mellan sig. För då har vi två roller som ska bli lite kära. Sådär. Och då har jag lite tips på strategier där. Och då får man ju som spelledare liksom... Och det är då jag ofta gör det här tidshoppet. Så bara okej, okay, en vecka senare. Du har läst boken, du älskar den. Och spelar bara, åh, boken är så bra. Och du bara, ja, jag älskar den. Alltså då kan man liksom, 2 veckor senare. Sånt där. Och då har man lite sådana strategier som spelledare. Och den kan man också i och för sig göra ibland. När man bara vill försöka. Man bara, okej, okay, 1 timme senare och 3 öl senare. Vad händer nu liksom? Man vill så här, tidshopp är en tacksamhetsgrej.
Men om man gör det, om man bara skriver alltså, så tydligt som möjligt, alltså som man fattar, vad är det vi vill ha ut av den här scenen? Det är väl det, alltså antingen det är en direkt text till spelarna eller till spelledaren. Vad är det vi vill göra liksom, så det är inte bara ni står här på den här ängen. Jag skrev ett spel som heter Robins vänner, som där Robin ska dö. Och då tyckte jag första gången, jag bara, men det är lite fett om inte de andra spelarna vet det här. Så då lät jag de två spelarna spela en massa, alltså ja, de andra som är liksom, vi har, det är tre vänner som åker till en sommarstuga, en av dem ska dö och de andra två rollerna vet inte om det här. Så de egentligen mobbar, alltså skiter i den här stackars tredje personen. Så då tänkte jag, om de här spelarna inte vet det heller, men de visste ju inte vad de skulle göra, de bara, vi är på den här sommarstugan och du vill inte, alltså, jag bara, okej, okay, off. Den här personen ska dö, de bara, jaha. Så då kunde de liksom mobba ut den på ett väldigt bättre sätt. För de visste det. Så att jag tror ju på någon sorts transparens. Och liksom, det här är vad vi ska uppnå. Det här är vad jag vill ha. Men det var så, förlåt, jag bara avbryter. Men i det fallet så var det att spelarna visste att den här personen skulle dö. Ja. Men karaktärerna visste. Precis, karaktärerna inte visste det. Men spelarna blev tvungna att veta. Jag höll det hemligt första gången och det var en dum idé. Alltså spelarna måste veta, vart är vi på väg? Vad gör vi? Lisa. Ja. Jag har också funderat lite på i ett live jag håller på att fundera på hur jag ska designa. Att emellan aktbrotten att alla går tillbaka till typ sitt rum. Så. Och sen så ska det finnas en lapp med instruktion. Så här, nästa akt kommer handla om den här grejen. Det här är din åsikt. Eller det här är det du ska driva. Och sen vet de inte vad de andra kommer att göra. Men det kan till exempel vara, nu ska ni bestämma hur den interna strukturen ska vara i gruppen. Du är för demokrati. Allt ska röstas om med handuppräckning. Liksom. Och sen så har de möjlighet att då styra, då har jag möjlighet att styra de individerna i den aktriktningen jag vill. Och sen så tänker jag kanske att jag kommer sitta offline och sitta med extra mycket quests eller liksom annat. Ja. Så någon kan komma och bara, hej nu här tråkigt, och kan säga gör det här. Mm. Och då passar det också i enlighet med den dramaturgiplats jag vill att det ska. Ja, men för då kan du ju styra dem direkt liksom. Och så länge de inte blir för specifika de här, så du inte gör som jag gjorde med de här aktmålen. Så tror jag det är jättebra. Alltså så kan man ju verkligen, och jag, nu tittar jag på Rosalind till exempel. Lydia tror jag använder någon typ av sån här teknik, fast man får någon sorts dagbok och ja. Då får man liksom det här vad som händer härnäst liksom. Och det är också någon sorts, och sen, ja, kan man kan ju också köra någon sorts fate, det är ju lite det när man kör transparent, men det finns ju också någon sån här fate play som folk kör ibland, att min roll, jag ska försöka dö på det här livet, eller det här är liksom vart jag är på väg. Men ja, jag tror lappar är en bra idé. Sen tänker jag att du får pröva om det funkar, om du går tillbaka och läser till sig själva, eller om det är bra att synka. Mm. Så man vet vad de andra är. Man kanske kan få ett tips, du trycker på demokrati, det är någon som trycker på auktoritären, så konflikta, vad man nu gör. Jag har en svår fråga, men när man har så här, jag vill, som med Fortune of Lissery, jag vill göra Austin. Och man märker, som du så beskrev liksom, ja. Ja, men hur fan gör jag om det här till någonting som är gångbart? Ja. Vad gör man när man hamnar i det hålet liksom av så här, jaha, mitt grundmaterial är inte matchat bra för ett live. Liksom, hur håller man sig från att bara, okej, okay, abandoned ship, det här går ju faktiskt. Så man är ju lite galet, det är ju svaret på alla frågor till Laila och Carl. Nej, men man är ju envis och försöker hitta och fundera och liksom. Sen tror jag det var nyttigt för mig, för jag tänkte ju den här modellen, jag har alltså en stilla mindre modell som funkar väldigt bra för det. Den kommer ju funka för allt och så bara. Så att det är väl bara att fundera så. Vi försöker få fram vad är liksom essensen. Men alla går igenom den här dramaturgin av någon sorts romans, någon sorts motstånd och någon sorts slut. Okej, hur får vi dem att göra det? Hur får de relationer? Ja, och vi gjorde också även pengar är viktigt. Så satte vi pengar på namnskyltarna så alla skulle liksom, det är jätteont. Men liksom så här, ja, hur fick vi den här liksom? Ja, så att det är ju, man får ju gå och designa och så här. Och man kan också göra som jag gör nu när jag håller på att välja nya pjäser till en stilla bit. Om ni har tips får ni gärna göra det. Nej, men man sätter sig och läser en jämna massa pjäser och bara, nej, men den här funkar inte för den har för många roller, eller den är för lång, eller den är för så här. Tills man hittar saker som liksom passar. Så, det här var jättetrevligt. Tack för att ni lyssnade på mig. Jag hoppas ni fick i alla fall lite russin. Och ja, kom och snacka om ni har frågor och så vidare. Och gå ut och gör live och gör roliga saker.
Tack så mycket.